Handla om då. Det kanske bäst vi kollar det, jag höll på att säga, men det har jag faktiskt gjort innan. Det finns inga gamla inspelningar, jag har letat som tusan men jag har inte hittat dem. Jag vet inte varför, jag får väl leta bättre. Men det som det kommer att handla om i alla fall, det är det här med moduler. Många av er sitter kanske och jobbar nu med egentligen den här sista examinationsuppgiften, och det är ett av krav att man ska dela upp sin applikation i separata filer, och då måste vi jobba med någonting som heter moduler. Och vad är det där egentligen? Det är kanske dags att börja prata om det i hög tid. Så det är väl det som ska titta lite närmare på. Och det är det här modulsystemet som Node använder sig av som vi ska titta lite närmare på. När ni kommer i nästa kurs, klientbaserad programmering då, ni som tar och läser den kursen, där kommer ni springa på ett annat modulsystem. Som förhoppningsvis kommer dyka upp i Node vad det lider, men Node har inte hunnit med standarden riktigt där, va. Kommer titta lite närmare på reglerade uttryck också, och sen så kanske några ord runt kring try-catch. Vi ska inte bara kasta undantag, vi kanske har ju behov av att fånga upp dem också. Så jag ska väl göra någon liten enklare demonstration runt omkring det där. Det är det som händer idag. Hur som helst. Det fönstret vill jag inte upp. Allting det här egentligen handlar om att organisera sin kod. Vilken vecka är det? Det är den 8:e veckan nu, va? Vi läser JavaScript i den här kursen. Och vi har gått ifrån att skriva typ Hello World till någonting som blir så mycket fler rader kod, och tänka på den sista examinationsuppgiften som blir flera hundra rader kod. Då duger det inte liksom bara skriva det rakt upp och ner liksom i app.js, om uttrycker mig så. Så vi måste ju dela upp den här, organisera vår kod. Och jag menar, det första steget gentemot att organisera vår kod som vi tog när vi införde det här begreppet funktioner, som gjorde att vi kunde ta och lyfta in vissa satser som på något sätt logiskt hörde samman i en funktion, va? Vi tog steget vidare med funktioner och variabler, så vi klumpar ihop det där, men då kallar det inte längre funktioner och variabler. Då byter vi namn på det där från metoder till egenskaper istället. Och skapar då och organiserar våra egna typer. Va? Och då organiserar våra egna typer. Jag har glömt att spara en sak här, för vi har ändrat lite i de här. Mindre bra. Men då har vi kunnat skapa våra egna typer, och på främst två sätt vad vi är intresserade av, nämligen det här med constructor prototype designmönstret. Och sen dessutom JavaScript classes också dessutom. Ja. De två olika sätten har vi väl tittat lite närmare på här i kursen då. Men så fort som vi börjar skriva sådana här saker då, liksom våra egna typer, då har vi ju sagt det att det är många som säger, och jag bara håller med den erfarenheten som jag har, att vi skriver en typ per fil. Så men det är som så att vi har två stycken klasser till exempel, då ska vi inte skriva de två klassarna i en och samma JavaScript-fil, utan de ska vara i två respektive filer. Vi behöver det som vi då kallar helt plötsligt de här filerna. Ett annat namn på det kan vi säga är moduler. Så då måste vi organisera vår kod, våra klasser, våra konstruktorfunktioner och allt vad som tillhör dem då i moduler. Det är det handlar om egentligen bara. Och det här finns det inte stöd för rakt upp och ner i JavaScript, utan man har tvungen att lägga till lite saker för att få det här att fungera, och vi ska titta lite på det. Men syftet med det här hur som helst är att vi ska organisera vår kod. Vi ska bara se här.
Sådär ja. Det är bra om man laddar om sidan också. Då kom det med JavaScript classes där också. Nice. Okej, moduler då i JavaScript och en modul. Återigen, det är bara liksom en fil som innehåller JavaScript och filändelsen är JS. Och en modul då, den innehåller bara JavaScript-kod. Som på ett säkert sätt här då, kan användas av en annan JavaScript-modul. Eller är en annan JavaScript-kod då. Och då kan man börja fundera på varför ska jag då organisera min kod då i massa moduler? Ja, det är samma skäl egentligen till varför vi ska gå ifrån att skriva 1000 rader kod med en sekvens då som exekveras och ska vi dela upp den där i olika funktioner. Det är samma motiv till det, till varför vi gör en sån sak till egentligen till att vi delar upp det här i flera filer också. Det ska helt enkelt bli enklare att underhålla. Det ska bli enklare att förstå hur saker och ting hänger ihop. Vi ska kunna återanvända moduler så vi slipper skriva all kod om från början på nytt igen och igen. Va? Så kortare kodavsnitt med få rader kod är ju lätt att förstå och därmed debugga om det nu är som så att man har behov av det och man behöver gå in och ändra på det. I en förlängning så blir det lättare att testa sådana här saker. Händer det för mycket i en funktion, händer det för mycket i en modul, ja då blir det bökigt att testa de där sakerna. Så korta moduler som inte innehåller så mycket egentligen, utan då är det bättre att vi separerar saker och ting ännu vidare då och omstrukturerar vår kod eller refactoring som det heter på engelska. Och jag menar, ju kortare, mer specialiserade moduler som vi väljer att skriva till exempel, desto enklare kommer det att bli för oss att återanvända koden. Nu tänker ju inte ni riktigt så långt där, men vi kan väl ta ett exempel här nu då, som är med anknytning till examinationsuppgiften, när ni tar och blandar en kortlek, va? Eller rätt sagt, ni har en array som ni skiftar elementens position åt. Va? Och då gör ni det med hjälp av en algoritm som heter Fisher-Yates. De flesta av er kommer att göra det om ni inte redan har gjort det. Det finns ju andra sätt att göra på, men den är väldigt vanlig i alla fall när man ska blanda om en array. Kan ni tänka någon annan situation där det kan vara intressant att blanda en array då? Det var någon som hade skrivit lite kod och lagt ut här i Slack i slutet på förra veckan som handlade lite om Eurojackpot här för mig, va? Där man ska slumpa ett visst antal nummer. Okej, när ni har kortlek då har ni 252 element i array. I Eurojackpot, om jag kommer ihåg rätt, för det spelar inte jag så det kan jag inte. Var det 50 nummer? Jaha. Om man då blandar 52 så kanske det går att blanda 50 också. Och sen kan man ju då, om man nu vill plocka ut fem kort, då tar jag de fem kort ifrån min array som innehåller då information runt kring just mina kort. Va? Och är jag intresserad av att plocka ut 7 nummer då, eller 8 nummer, eller 10 nummer som är slumpade i någon ordning, så kan jag ju ta och göra det också ifrån en array som innehåller 50 element. Så jag menar, det här med att blanda runt omkring en array, det finns många olika tillämpningar på det. Va? Så jag menar, bara en sån sak skulle kanske vara intressant att bryta ut och lägga en separat modul. Eftersom den skulle man kunna återanvända gång på gång på gång. Så fort som man är i behov av att blanda runt information som finns i en array. Oavsett om den här arrayen symboliserar en kortlek eller om den symboliserar på något sätt nummer som har blivit dragna i en lottdragning, Europort, jackpotdragning eller vad det nu kan vara för någonting som man är intresserad av på något sätt har någon form av slumpmässighet i. Så korta moduler också, precis som korta funktioner, är att föredra eftersom då är chansen att de är så liksom, specialiserade eller generaliserade, ja, beroende på hur man ser på det,
så att man kan återanvända dem i många olika sammanhang. Och det här sättet då att hantera moduler, det skiljer sig åt. Det är ingenting som är standardiserat egentligen, eller har inte varit standardiserat kan vi säga inom JavaScript-världen. Och Node här nu då, de ligger lite efter beträffande just den här delen. Om man nu jämför med hur det ser ut på webbläsarsidan, alltså på klientsidan. Alltså med andra ord, det ni kommer att mötas av i nästa läsperiod, ni som läser den kursen. Som handlar om klientsideprogrammering med JavaScript. För där nämligen, på klientsidan i webbläsarna, då använder man någonting som kallas då ES Modules eller ECMAScript Modules som är väl officiella namnet på det här. Det är ett sätt liksom som man uttrycker det här med hur man gör kod som finns tillgänglig då i olika typer av moduler. Medan i Node så har ni ju alltid hittills skrivit required, va? Eller require, och sen så har ni exporterat ut saker och ting. Och det sättet att skriva det här på, det är enligt någonting som man då kallar CommonJS. Nu följer inte Node-specifikationen av CommonJS till punkt och prick, utan de har väl, jag tror de har utökat den, jag tror inte de har tagit bort någonting, utan de har utökat den med lite egna saker, men i grunden så är det alltså enligt CommonJS. Men det är en helt annat sätt att hantera moduler på jämfört med hur det ser ut på webbläsarsidan, hur som helst. Men syftet är densamma, nämligen att vi kan dela upp vår applikation i flera moduler så att vi kan på något sätt gruppera vår kod, organisera vår kod. För hugare då, så kan man titta lite närmare på hur det här ser ut för Node.js och som en extern resurs så ligger det bara en länk rakt in i dokumentationen runt omkring det här. Och här finns det då beskrivet hur det här moduler, vad det är för någonting egentligen. Hur det fungerar, saker och ting. Ja. Men ett mer intressant avsnitt faktiskt är, om man nu bara nöjer sig med okej, jag behöver skriva module.export och jag behöver skriva require för att få tag i saker och ting. Men så finns det ju även här ECMAScript modules. Men som ni ser här då, klart och tydligt så är det här på det experimentella stadiet än så länge. Det är inte fullständigt implementerat än, men det kommer. Så oavsett om vi kommer att befinna oss på klienten eller om vi kommer att befinna oss i Node så kommer vi ha samma sätt att hantera moduler på. Inte idag, men imorgon. Det kommer. Det har bara tagit lite längre tid för dem att lösa saker och ting uppenbarligen i Node. Men återigen, oavsett vilket system som vi använder så är målet då med att vi ska kunna återanvända kod som finns i en annan fil helt enkelt. Så, moduler då i Node. Och vad är det för någonting vi stoppar in då i en modul, alltså i en separat fil? Jo, kod som på något sätt logiskt hör samman. Som ett litet exempel här nu då så har vi i en fil som heter greetings. Kanske till och med ska ta göra som så här. Att vi tar och gör det här exemplet. Jag brukar alltid träna på saker och ting för att de ska verka spontana, men det här har jag inte tränat på innan föreläsningen. Så vi får väl se hur det här går. Det kanske går åt pipan fullständigt. Så här, nu ser ni väl också förhoppningsvis någorlunda. Ska jag ta i source-katalogen, väljer jag att lägga in det där. Och den där filen skulle heta greetings.js då. Och sen så tar vi och klistrar in den där koden på det där viset. Så där. Anledningen till att det blir rött under respektive metod här nu, eller förlåt mig, funktion, är ju att jag inte använder mig av de här funktionerna någonstans, va?
Men jag vill hur som helst, det här är ju som fantastisk kod, så det här vill jag ju använda i hur många applikationer som helst. Så därför så vill jag stoppa in det här i en egen modul. Jag kan väl säga så här, just nu är inte det här någon modul egentligen. Det är bara en fil som innehåller lite lösryckta JavaScript-funktioner. Men nu finns den där koden i en fil som heter greetings.js. Om jag nu vill på något sätt använda mig av de här funktionerna i den här källkodsfilen som heter greetings.js, då måste jag göra någonting mer. Jag måste nämligen tala om att en eller två eller samtliga tre av de här funktionerna ska exporteras. För annars så kan jag inte importera dem. Sedan i app.js, för det är app.js jag vill skriva koden som använder sig av det här, de här sakerna. Okej, men vi har i alla fall delat upp det så långt. Det var ju alltid något. Men som sagt, men det räcker inte att samla funktioner i en fil. Vi måste exportera dem också. Men det är så långt som vi har gjort det nu i alla fall. Men för att vi ska exportera det här nu då, då kan man göra det här på ett antal olika sätt egentligen. Men vi tar väl det här sättet som står här på bilden då. Då kan jag skriva då antingen module.exports och så namnet, och så tilldelar det namnet som det ska exporteras som. Så okej. Module.exports och så namnet och sen tilldelas. Okej, ja. Jag tar och exporterar ut en av de här funktionerna, så ska vi se hur vi kan använda sådana här funktioner då som har exporterats ut i en annan fil, va? Och då skulle man tydligen börja med module och sen exports. Och jag kan säga, det är den här delen som skiljer sig åt mellan CommonJS och mellan ES modules. Alltså sättet som man exporterar på, och för all del även kanske hur det fungerar under huven med. Men det är det här som är skillnaden då. Så i år, i den här kursen och den här versionen av Node.js som vi använder oss av, så skriver vi på det här viset. Läser ni den här kursen nästa år, då kanske jag står här och föreläser om ett helt annat sätt att göra det här som vi gör nu, nämligen exportera ut funktionalitet ifrån en källkodsfil. Men vi ska ta och exportera ut någonting. Och skriver jag Kalle här. Så talar jag om att jag vill exportera ut en funktion som heter Say Hello in English, men jag exporterar ut den som namnet Kalle. Jättekorkat, men så kan jag göra. Det är mycket vanligare att man ger dem exakt samma namn. Den utexporterade aliaset för den här interna funktionen i den här filen. Så därför så kallar jag ju såklart den här och Say Hello in English. Och det här innebär ju nu då att Say Hello in Spanish och Say Hello in Swedish, de funktionerna är lokala bara så att säga. Privata, om vi kanske kan ta ett sånt ord i vår mun, i den här filen som heter greetings.js, medan den som är publik tillgänglig utifrån då, det är den som jag exporterat ut. Say hello in English. Så bara jag kan alltså ha en källkodsfil som innehåller 10, 20, 30 funktioner, men det kanske bara är en handfull, 4-5 stycken av dem som jag exporterar ut. Men då har jag i alla fall lyckats exportera ut det där. Ja. Var har vi någonstans? Exportera funktioner. Ja. Och där kan man ju skriva på lite andra sätt såklart. Det finns ju inte bara ett sätt att göra saker och ting här i ettorna och nollornas värld. Det finns alltid minst 10 sätt. Nej, den fattar ni inte. 1, 0, binärt, vad blir det? 2. Ah, ja.
nördigt, jag vet. Ja, alternativ syntaxutmätning, men jag kan liksom i samband med att jag skapar mina funktioner också direkt tala om att den ska exporteras ut med module.exports och sen dot och så vidare. Lite kortare sätt att uttrycka det på. Men har jag väldigt mycket funktioner i min modul här nu då, så kan det här sättet bli svårt att förstå vilka delar av koden som exporteras ut. Det finns för- och nackdelar med allting såklart. Jag kan göra så här också. Jag kan exportera ut ett objekt som innehåller mina funktioner. Det går alldeles utmärkt också. Det här är bara ett annat sätt att uttrycka exakt samma sak som tidigare. Med andra ord, hur exporterar jag ut funktioner ifrån en fil? Ja, hur blir det här en modul då som jag kan återanvända de här koden på andra ställen? Vilket sätt ska man använda då? Ja, det är ju vilken sida vaknar man på typ. Det spelar alltså ingen större roll egentligen. Ja. Vad är för- och nackdelarna med det här? För- och nackdelarna med den här kan jag ju tycka, okej, det här är ju inte riktigt representativt kan vi säga för innehållet i funktioner. De bara innehåller en enda sats. De innehåller ju oftast kanske 10 satser. Kanske 15 satser. Medan andra innehåller kanske 3 och sådär. Men hur som helst, det är väldigt mycket mer kod än vad vi ser här nu, för lite väl tillrättalagt. Men det kan bli svårt likadant där, från liksom en översikt över det hela. Kan jag tycka. Men det här är så oerhört subjektivt. Det finns inga objektiva värderingar i det här överhuvudtaget från min sida. Utan det handlar väl snarare om vad man är van vid, skulle jag vilja säga. Och det här sättet är jag van vid att göra det på. Därför så tycker jag det här är bäst. För mig. Vad som är bäst för dig, det är ju en helt annan historia. Utan tyvärr så får ni bilda er en egen uppfattning. Undersök och prova och se vad ni tycker är bäst om vad som passar er bäst. Sen kan det mycket väl bli som så att ponera här nu då att ni efter utbildningen hamnar på en tjänst som innebär att ni kommer att skriva massvis med moduler och de ska exportera ut sin funktionalitet och allt möjligt sånt där. Då är jag fullständigt övertygad om att det kommer att skiljas från organisation till organisation, alltså företag från företag till företag, hur man vill att det här ska gå till. Det är bara att anpassa sig. Det viktigaste är att man förstår syftet med det här, va? Oavsett vilket sätt som man gör det här på. Oavsett vilken standard man gör det här på, så är det viktigaste är syftet med det hela. Att man har förståelse för det. För det här kommer ju som sagt att ändras med tiden, i alla fall om man håller på i Node.js. Så definitivt kommer det ändras för er om 14 dagar när ni börjar titta på att koda JavaScript som körs och exekveras i en webbläsare istället. För då blir det en annan syntax, men syftet är fortfarande samma. Okej, det var lösryckta funktioner. Hur skriver jag då om jag nu vill exportera en typ då? En egen definierad typ då? Då ser vi ju ett exempel på det här. Någonting som heter user och det är bara en konstruktorfunktion. Och det skulle kunna vara väldigt mycket mer kod här såklart med egenskaper, egendefinierade egenskaper, metoder och allt möjligt sånt där som eventuellt då ligger på prototypen. Men jag har hållit en kort här bara för exemplets skull. Men då skriver man module.exports och inte någonting mer efter det annat än tilldelningstecknet och som namnet på typen. Då exporterar vi ut den här. Beroende på lite hur man skriver det här nu då så blir det mer eller mindre enkelt att använda sig av det här. När vi gör det till exempel i app.js. Så det har alltså betydelse för vid import av modulen. Just här så tar jag bara och visar de enklaste delarna egentligen som har med det här hela modulsystemet att göra. Man kan göra rätt så avancerade saker, men de ramlar jag inte in på här. Det räcker som det är. Men där kan man exportera en typ då. Och då har vi ju tittat närmare på hur man bär sig åt för att exportera ut funktioner, hur man bär sig åt för att exportera ut en typ. Men hur bär jag mig åt när jag ska importera det här då? Alltså när jag ska ta och ladda en modul. Och i Node.js då kommer vi att skriva då require
Och sen så kommer vi skriva den relativa sökvägen mer eller mindre då, till källkodsfilen som innehåller vår JavaScript-kod. Som i sin tur då på något sätt innehåller kod som exporterar ut någonting åt oss. Så då ska man då skriva då require och sen inom parentes då lämpligtvis. Och sen en sträng som är den relativa sökvägen. Vi ska titta på detta. Så vi ska ta och göra exakt det som står här, nämligen app.js. Så ska vi prova oss på att anropa då en funktion som finns i en annan modul. Okej? Okay? Det är syftet med det här. Och det som jag exporterat ut här nu, det är Say Hello in English. Så det är väl den som jag vill använda mig av då. Men då ska jag se till så att jag får tillgång till den här också. Require. Sen så återigen, för att jag har nämnt det tidigare, så tror jag att jag har ett tillägg här. Som visar upp de senaste grejerna som jag har hållit på med och ser nu vilka moduler det är som jag har importerat in här när jag har suttit och hackat på min kammare eller vid köksbordet hemma i helgen. Någonting som heter Octokit, Rest och Childproof, alltså Bottleneck och vad det nu är för någonting. Men det är ingenting av de där som jag vill använda mig av. Utan jag vill använda mig av någonting som jag har skrivit. Och utifrån vad app.js finns i katalogstrukturen här nu då, så måste jag skriva sökvägen till greetings. Eftersom inte greetings finns i samma katalog som app här nu då, så måste jag skriva den fullständiga sökvägen dit. Och vad ska jag utgå ifrån? Jo, den aktuella biblioteket som jag befinner mig i. Som symboliseras av en punkt, va? CD punkt har ni kanske skrivit någon gång. Det betyder att ni går upp till föräldern till den katalogen som ni befinner er i. Va? Skriver ni dit CD punkt och händer ingenting, för då byter ni till den katalogen som ni redan befinner er i. För punkten är ett annat namn för den katalogen som ni befinner er i. Och nu har jag tillägg här också som gör att jag slipper skriva massa saker, utan den håller koll på vilka möjliga filer och kataloger det är som jag kan ha att välja på här nu då. Och då ser vi här då när jag skriver slash, det är att under den befintliga katalogen så finns det ju tre kataloger. Ja, det är .vscode, Node Modules och den som heter src som är kort namnet för source, källa. Det stämmer ju överens med det som ni ser här under demo längst till vänster. Där finns det en katalog som heter VSCode, det finns en katalog som heter Node Modules och det finns en katalog som heter Source. Hur vet jag att det är kataloger? Jo, det finns den här vita lilla symbolen till vänster om namnet på de här. Så det betyder helt enkelt att jag kan öppna katalogen genom att klicka på den där. Så jag vet att det är kataloger. Det är därför som det i den här listan inte dyker upp några andra filer som till exempel package, lock eller package JSON där heller, för jag menar, det är inga JavaScript-filer och det är inga kataloger, så de visas inte i den här listan. Ett tillägg som jag har, som jag inte kommer ihåg vad det heter. Men source var det. Och i source slash så ska det då finnas en fil, och det gör det, och den heter greetings. Och då visar den bara namnet på filen, den visar inte filändelsen, för det är på automatik. Så den kommer att leta liksom efter en fil som kommer att heta greetings.js. Så jag behöver inte skriva .js, det är underförstått. Den väljer vi. Sådär. Nu ser ni att det är ett rött streck under x här, va, på rad 10. Det har inget att göra med att det är ett vansinnigt namn här, utan det har att göra med att jag använder mig inte av x någonstans i min kod. Men det är ett vansinnigt namn på det här. Det bästa sättet att namnge en referens till min modul, för det är det här handlar om alltså. Det är att jag tar namnet som modulen har. Och det är det namnet som min referens till modulen får ha istället. Då blir det lätt att förstå det här. I 9 fall av 10 så funkar det bra att namnge på det här viset. Så det är värt att prova det här i första läget i alla fall. Då blir det lätt att förstå också det här, nämligen att
Nämligen så fort som jag skriver greetings här nu då. Och sen så har vi ju den här IntelliSensen. Och det som finns överst där, det är Say Hello in English. Den har hittat det som exporteras ut. Det exporteras ut två funktioner här. Det har kommit upp två funktioner nu. Men modulen exporterar bara ut en funktion. Så därför så ser vi bara en funktion som vi kan välja på här. De andra som följer efter, det är sådana här saker som jag nyligen har skrivit. Som jag eventuellt kanske vill skriva igen. Det är därför det dyker upp här i IntelliSensen när vi kör i Visual Studio Code. Men då kan jag välja Say Hello in English. Och på det här viset så kan jag tala om att i modulen Greetings exekvera koden som finns i metoden Say Hello in English. Och ta hand om returvärdet, och det lagnar vi i Result i det här fallet. Så använder jag med det, så slipper vi de röda strecken också dessutom. Så vi kör det här bara rakt upp och ner först och främst. Jag trycker på Ctrl F5 i mitt fall. Så ska det väl hända någonting. Och ut kommer det hello. Kan det stämma? Ja, det är onekligen. Hello är onekligen någonting som är på engelska. Och det verkar ungefär göra det som funktionen antyder här, dess namn i alla fall, va? Så det lär ju funka, men vi kan ju titta i greetings då. Och den returnerar ju hello. Så okej, hello, vad händer med det? Jo, hello lagras i result. Och vi skriver ut result, och då borde det komma ut hello, och det gör det också. Wow, allting funkar. Så på det här viset, genom att vi exporterar ut en funktion, så kan vi ta och begära, få tillgång till den här koden via require. Vi får en referens till koden, kodpaketet, modulen, greetings, och sen så kan vi då anropa funktioner som blivit utexporterade genom att skriva greetings i det här fallet dot och så namnet på funktionen vi vill exekvera. Okej då. Vi gör det enkelt för oss, och sen så tar vi väl Swedish, det finns ju inte mer där, men jag vet ju att det finns en funktion som heter så. Men inte med två s där. Utan så där heter den, va? Ja, jättebra, det fungerar ju. Oj, det är bara ett streck under där, men det ordnar vi väl. Vi ska använda oss av den variablen. Sen så är det inga fler röda streck, och då är det ju definitivt ett kvitto på att allting är frid och fröjd och allting fungerar. Vi kör koden bara rakt upp och ner. För den hette väl sådär i alla fall, Swedish, va? På riktigt säkra sidan så kopierar jag det namnet där. Och sen så klistrar jag in det där. Liksom, för då blir det ju definitivt inga felstavningar. Om inte annat så blir det ju samma felstavning nu. Och det brukar vara borg för att det kommer att fungera det här. Jättebra. Vi kör den här koden. Ctrl F5 igen. Oops. Type error, alltså, ja, för det första, var någonstans skete så här? Jo, på rad 13. Mm. Okej, rad 13, och sen så var någonstans på den då? Jo, där började soppan. Och det, soppan är ju här i det här fallet, det är ju vad då för någonting? Jo, det står ju här, type error. I klartext står det. It's not a function. Men det är det ju. Har Visual Studio Code fel, eller har JavaScript fel då? Det är för JavaScript som levererar det här felmeddelandet. Nej, den har inte fel. Det är bara att den inte vet om att det är en funktion, eftersom inte vi har exporterat ut den. Det jag vill visa med det här egentligen, det är att trots att det finns en funktion i Greetings som heter Say Hello in Swedish, så kommer vi inte åt den om vi inte exporterar ut den. Så det räcker inte bara med att skriva en funktion rakt upp och ner i en fil och sen så exportera på något sätt någonting. Vi måste explicit tala om att vi vill exportera ut just den funktionen. Eller om det nu är en egendefinierad typ.
Så vi får väl åtgärda det här så att vi slipper det här felmeddelandet, för vi hade ju glömt en viktig del, och det var ju att exportera ut den där funktionen. Och det är ju nästan samma sak som stod där. Då går vi tillbaka hit. Och förhoppningsvis så kommer det dyka upp två textrader här nu, vilket också gör längst ner hello och hej. Hänger ni med på principen hur det här funkar? Får man döpa filen till functions.js då? Okej då. Frågan gäller här, får jag döpa den här till vad som helst då? Förslaget är functions här, för greetings det var ju besök tydligen av någon anledning. Så. Yes, always update imports. Det den gjorde där, det var att den helt enkelt bytte ut det där mot greetings mot function. Det var det den kom ut och frågade mig om. Vill du automatisera det? Och kan vi säga, i 11 fall av 10 vill man det där, synnerhet om du sitter i stora projekt och så bestämmer du för att greetings, det var ingen bra namn, jag vill ha functions istället. Och sen så använder du den där, gör du require på den på 10 olika ställen och du kommer ju inte ihåg vilka. Dock är det där schysst att man tillåter Visual Studio Code att gå in och byta ut det där på automatik. Frågan gäller här, är det ett bra namn functions då? Nej. Är det bra bara för att det krockar med någonting då? Nej, det är inte av det skälet jag tycker det är ett mindre bra namn, utan det säger absolut ingenting annat än att det är funktioner som finns här. Per definition kan vi säga som så att det är väl oftast det som moduler exporterar ut, det är funktioner av det ena eller andra sätt. Så det här säger absolut ingenting. Är det som så att man har väldigt generella funktioner som egentligen, ja, man behöver en slasktratt och slänga dem i, mer eller mindre. Utan det, de hänger egentligen inte ihop med någonting alltså. Då ser man oftast namn som util eller utils. Vad man nu använder sig av. Fick jag inte den frågan? Jo. Det är just det, jag kanske klickar på knappen så jag slapp få den frågan flera gånger i mitt liv. I alla fall under den här installationen av Visual Studio Code. Då kanske det är lämpligare att ha ett generellare namn som utils är oftast ett sånt. Eller util. Men i princip kan du döpa den här till vilket giltigt namn, filnamn som helst. Det kommer inte bli några krockar på något sätt. Vi ska se, vad har vi mer att ljuga om här innan pausen? Jaha, det här med moduler, det är tydligen rätt så schysst då. För då kan jag alltså skriva kod som återanvändningsbar, va? Jag vet inte, har ni behövt göra det här? Återanvända kod egentligen någon gång? Nej, det var ju fasen helt fel. Sorry. Ja, det finns ju lite att välja på här om vi säger som så. Det finns ju ett helt ställe som tillhandahåller massvis med moduler som folk har tyckt att det varit så fantastiskt intressanta och till nytta för mänskligheten att de har valt att lägga ut dem publikt på NPM. Här kan
kan vi tar bara file name, file då till exempel, och file URL, file type, file loader. File URL kan vi bara säga, jag har ingen aning om vad det är för någonting. Och den ska man väl tydligen då kunna hämta hem och installera med NPN install. Det är det som vi ser här uppe. Ja, det står inte install, det står i där, men man behöver inte skriva install. Det är jobbigt att skriva install, så man skriver bara i och så mellanslag namnet på modulen som man vill importera. Men det går alldeles utmärkt att göra det i alla fall. Och då får man ju tillgång till massa funktionalitet som den här modulen har. Jag behöver inte skriva den här koden. Det finns ju inte bara en sån här modul här. Jag vet inte hur många det finns. Tusentals, tiotusentals, hundratusentals, miljontals. Jag har ingen koll på det. Hur pass populär är den här? Ja, tydligen så är det 30 000 nedladdningar i veckan på den här. Det är version 2.0 och det finns bara en issue som är öppen. Och senaste uppdaterat var 2 år sedan. Den där informationen är rätt intressant, för det säger mig någonting om hur pass relevant den här modulen är. Så jag menar, är det liksom en som har liksom typ en eller två nedladdningar i veckan och det finns 10 stycken open issues eller 100 open issues och var 3 år sedan den underhölls eller man gjorde någonting vid den här liksom, då skulle jag nog inte ta i den där modulen med tång, för den är inte populär, den innehåller massa fel och ingen som underhåller den längre. Men här kan man alltså hitta massvis med kodsnuttar som folk har skrivit och paketerat i form av moduler som man själv kan hämta hem och installera och använda sig av, och det gör ju vi i vår kurs här. Det är precis just det som händer nämligen här. Och så här ser det väl ut i många fall. Jaha, här har jag stoppat in lite extra grejer. Ja. Okej. Okay. Ja. Dev dependencies där. Då finns det snazzy, där finns det standard. Och det finns mocka och vad det nu är för någonting som står i era package.json som ni har i era olika applikationer som ni har skrivit under kursen. Och det där är moduler som hämtas ifrån NPN när ni skriver NPN install. Så där kan man bara lägga till de egna som man är intresserad av att jobba med. Och med versioner också på olika sätt. Men som ni ser här då, när man ska använda sig av den här. Okej, det ser ju rätt så lika ut det som jag skrev där, va? Bara här så står det ju inte någon punkt och slash. Utan här står det namnet på modulen rakt upp och ner. Och för att det här ska fungera så måste modulen finnas i katalogen Node Modules. Eller i den globala varianten av Node Modules också. Så fort som ni inleder, eller så fort som ni är i behov av att komma åt en modul som ni själv har skrivit, då måste ni börja med en punkt. Och så slash och så sökvägen då till var er nu modul befinner sig någonstans som ni har skrivit då. Medan moduler som ni hämtar hem och installerar med NPN install, då skriver ni bara namnet på den där. För då vet den att jaha, det här är inte en egen modul som Mats har skrivit, utan här är något som någon annan har skrivit och den ska finnas i NPN module. Så finns den inte där så är det något som är fel. Då är man tvungen att installera den. Så det är viktigt alltså att man inleder med punkt eller punkt. För det kan vara som så att man befinner sig i source-katalogen och är intresserad av att hämta en modul som jag kanske ligger i föräldrakatalogen. Då måste jag inleda sökvägen med punkt istället. Va? Men det är det här som talar om i alla fall. Punkt eller punkt, att man skriver sökvägen, den relativa sökvägen som det är frågan om här, till en modul som man själv har skrivit. Det är det som gör skillnad på det här. För annars så kommer den att leta efter det här i core modules. Det vill säga de här modulerna som återfinns i den här katalogen som heter node underscore modules.
Jag menar, jag sa ju här att man inte behöver skriva greeting.js. Det har att göra med hur Node är uppbyggt. För det den kommer att göra här nu då, precis som det står i den sista punkten. Den kommer att leta efter någon fil som heter .js. Eller och hittar den ingen fil som heter greeting.js, då börjar den leta efter en fil som heter greeting.json. Och hittar den ingen fil som heter greeting.json, då börjar den leta efter en fil som heter greeting.node. Men ni ska ju alltid namnge era filer som ni har som moduler, i alla fall i den här kursen då, med .js för JavaScript. Om jag har en egen definierad typ, det sista nu då innan pausen, om jag har en egen definierad typ som jag exporterar, då skriver jag ju såklart requires en dot och sen ja, sökvägen till min, där min egen definierade typ finns. Och här i det här fallet här nu då så har jag exporterat ut då user. Så då kan jag bara skriva att user, const user tilldelas require och sen så får den tag i min konstruktorfunktion på så sätt. Ja. Eller min klass som jag exporterat, för det fungerar precis på samma sätt om jag använder klasssyntaxen. Och då kan jag instansiera nya objekt med hjälp av operat eller med hjälp av new här. Sen så kan jag ju såklart då skriva ut det här objektet också. Så det är inte så himla mycket egentligen hålla reda på här annat än kanske sökvägen till modulerna som ni skriver. Och är det som så att ni vill göra require på en modul som befinner sig i samma katalog, skriv då inte bara namnet på er modul, till exempel greeting, utan befinner den sig i samma katalog, då måste ni skriva .slash och så greeting. För ni måste alltid till egna moduler inleda sökvägen till den med en punkt eller punkt, punkt. Ska vi ta lite exempel här på olika situationer som skulle kunna vara intressant att göra, nämligen att vi kapslar in och skyddar vårt data och validerar saker och ting. Och då ska vi titta lite närmare på hur man kan ta och göra det i JavaScript. Men det tar vi först efter pausen. Så nu tar vi en kvarts paus så vi kör igång 20 över idag. Jag tänkte att vi skulle ta släppa det här med modulen nu då och gå vidare och titta på lite andra konstruktioner egentligen. Och det kommer handla lite om här egentligen, det skulle vi kanske kunna kalla det här inkapsling. Vi kommer att titta lite på någonting som kallas reguljära uttryck. I princip är det så här att jag kommer bara nämna det här begreppet. Varför det då? Eftersom det är någon som har skrivit in att jag ska göra det i kursplanen. Det är jag det. Vi kommer inte att kanske använda det oss av det så mycket i den här kursen, men ni kommer att möta det. Så det är bra att veta vad begreppet innebär för någonting egentligen och vilken glädje man kan ha av det där. För glädje det kan man ha av reguljära uttryck och det är framförallt kanske ja, det kommer väldigt nära till hand, i alla fall om ni ska validera data som fylls i ett formulär till exempel. Ute på en klient och så ska ni undersöka ifall det här formuläret är någorlunda korrekt ifyllt. Har man matat in ett telefonnummer där det ska matas in ett telefonnummer? Ja. Har man matat in ett postnummer? Ja, som jag kommer att visa ett exempel på här faktiskt. Där man förväntas mata in ett postnummer. Så det inte smäller liksom när vi ska försöka lagra det där sen i en server långt borta. Utan vi får det direkt i klienten. Men det är ju nästa kurs det. Men där kan man använda sig av reguljära uttryck till exempel. Det kan vi göra i Node också. Eller i JavaScript. Och det ska vi titta lite närmare på här. Vi kommer att kika lite närmare på try-catch också. Nämligen att fånga undantag. Och sen är det slut. Men det är det saken vi ska hålla på med nu i en liten dryg halvtimme. I tanken i alla fall.
Okej, okay. Jag ska bara se hur svaret var på den här frågan här. För frågan gäller, kan man använda require mellan olika moduler som ligger i source-katalogen? Svaret på den frågan är ja, det kan man. Men det fanns ju redan någon som hade svarat på i Slack-flödet, eller Slack-kanalen. Det gäller ju bara att skriva den där punkt slash då, och så namnet på modulen. Så det blir rätt sökväg som vi får. Men här har jag en konstruktorfunktion. Och den här objektet som man kan skapa av typen adress kan man ju använda för att surprise symbolisera en adress. Så vi ska väl kika lite på det här då. Så då kan vi väl dra nytta av lite kunskaper som vi har införskaffat oss då. För det är väl lika bra att vi kodar upp det här också dessutom. Jag tar och stänger lite grejer här. Och tar bort lite saker, så. Och ja, den där filen tar vi bort också. Så i source-katalogen här nu då, så ska jag ta och stoppa in koden för en ny modul. Och den här modulen, den ska exportera ut en typ, va? Så därför så döper jag den här filen då till samma namn som typen som den exporterar ut. Och vad heter typen då? Jo, address. Stort A, för det var det ju på typen, va? Det här säger mig när jag ser det här filnamnet med en gång, aha, det här exporterar ut en typ. Och hade det varit ett litet då kan jag ha sagt att den här exporterar ut ett gäng funktioner som har med adresser att göra. Det var, det var ingenting. Jag svarade väl kanske redan på frågan innan den ställdes, jag vet inte. Men där har vi vår fantastiska konstruktorfunktion som innehåller tre stycken egenskaper. Address, line, postal code och så city. Ingenting annat, det är väldigt, väldigt enkelt här. Men då ska vi exportera ut den här. Och exportera ut en funktion, eller en typ, det var module, exports och sen ingenting mer. Och sen så skriver vi bara dit address. Färdigt. Så. Sen såklart ska det finnas dokumentation. Men nu gör vi det här enkelt och fult och hackigt här på föreläsningen, va? Men bra. Ska jag använda mig nu av den här typen då? Okej, då var det ju som så att det var bra. Alltså vi skriver konst först och främst. I äldre programexempel kommer ni se att det står var här, för då fanns det bara var att välja på. Så valet var enkelt förr i tiden, för några år sedan. Men nu kan jag välja lätt eller konst, och det vanligaste nu i exempel som man ser det är att man använder konst, för det som jag vill referera till här, det vill jag inte ändra på. På något sätt, så det är väl lika bra att jag skyddar mig mot det med hjälp av konst då. Så address med stort A då såklart. Require en sträng punkt slash source var det, slash och sen så address, och jag behöver inte skriva dit .js för det är ju den filen den letar efter i första hand, va? Så där. Så, nu kan jag ju ta och använda mig av det här. Och skapa ett nytt objekt. Och då ser vi här, trots att jag inte har skrivit någon JSDoc dokumentation så får jag lite hjälp här i alla fall. Här får jag upp en lista med vad parametrarna heter. Address, line, postal code och sen city, och så ser ni stå any efteråt. Det betyder att det är inte definierat vilken datatyp som förväntas här. Du kan skriva in precis vad som helst. Ett booleskt värde, ett numeriskt värde, en sträng, en array, en referens till en array eller vad som helst. Alltså det är det som any står för här. Men det ska ju såklart vara en sträng i det här fallet, så då gör vi väl det då. Och postal code,
2, 3, 4, 5. Och det här har vi bakgrund till kanske att man ofta väljer att ha postnumret faktiskt som en sträng. För ibland så matas det in med ett mellanslag, ibland gör man det inte. Men 5 siffror, det har vi ju i Sverige i alla fall, va? Det här ser ju olika ut i olika länder, men vi bor i Sverige och vi pratar svenska här, så i den här kursen, så därför får det bli ett svenskt postnummer. Och vilken stad då? Kalmar. Mm. Får det väl bli då. Det är ju jättebra det här. Schysst, nu har vi ju liksom ett objekt som kan hantera en adress då. Låt vara att vi har adressaten som är okänd i det här fallet, utan vi nöjer oss bara med gatuadressen i det här fallet då. Men det säger ju klart och tydligt där, så det är ju kanonbra det här. Det här då? Går det kanonbra? Kommer det fram då? Ja, det lär det väl. Nej, fasen är så. Postnord levererar väl kanske inte ens breven som har korrekt adress nu för tiden. Men. Så det där vet jag inte om det kommer fram riktigt. Men en gång i tiden när jag jobbade på posten så gjorde det definitivt. För då gick man till den gubben som har varit där längst och han visste att Göte Persson minsann bodde på den och den gatuadressen med det och det postnumret. För han hade delat ut post på det distriktet för 20 år sedan. Så det hittade alltid fram på det ena eller andra sättet. Men det här är ju inget giltigt postnummer, va? Men det går ju jättebra såklart att skapa det där objektet och använda oss av det. Och sen så ser vi där att det finns en new output in the debug console, så då klickar vi där. Och eftersom jag inte har gjort någon to string eller någonting sånt där, så är det enda som konsol-log här, den ekar bara ut det här objektet som är av typen address, och sen så talar de om vilka olika egenskaper som finns och deras värden, va? Men jag kan ju använda objektet. Men om det nu är som så att jag verkligen vill ha koll på så att man matar in ett postnummer som någorlunda är giltigt, då kan jag ju inte liksom göra på det här viset. Utan jag vill ju verkligen ha koll på att okej, ett postnummer, det ska vi ange som 1, 2, 3, 4, 5 eller eventuellt 1, 2, 3, 4, 5. Det måste börja på en, vi ska göra det enkelt för oss, vi måste börja på en siffra mellan 1 och 9. Inte 0, för det finns inga postnummer i Sverige som börjar på 0. Men 1 till 9. Sen så ska siffrorna, ska det kunna vara vilka siffror som helst, säger vi, efter det. Det här är ju inte riktigt sant. Man ska ju alltså egentligen slå upp där mot en existerande lista med postnummer. Så att man verkligen kollar om det här postnumret är korrekt. För jag har fyllt i rätt postnummer, då kan vi slå upp postorten också på automatik. Men då behöver vi närma oss andra typer av kurser som kommer också så småningom. Även om vi kanske inte kommer koda just det exemplet. Men då ska vi kontrollera så att vi har totalt sett 5 siffror, och mellan den tredje och fjärde siffran så ska det eventuellt finnas ett mellanslag. Kanske. Oj, vad jobbigt det blev att skriva massa kod nu då. Hur sjutton ska jag skriva kod som undersöker så att de här villkoren är uppfyllda? Ja, då måste jag först och främst då ta hand om den här strängen på något sätt då, eller den här postal code som egenskapen heter, och undersöka den där. Är det första tecknet en siffra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eller 9? Är det andra tecknet en siffra 0 till 9? Är det tredje tecknet en siffra 0 till 9? Är det fjärde tecknet ett mellanslag, så är det okej. Annars så måste det vara en siffra 0 till 9. Och är det femte tecknet då, om det nu finns ett femte, ja det måste det göra. Ja, då ska det vara en siffra också, 0 till 9. Oj, det blir mycket fållopande och massvis med ifsatser och kontrollera ifall ett värde verkligen är en siffra eller inte. Men det går ju att skriva, eller hur? Men det ska vi inte göra. För vi ska göra det lätt för oss.
Och det vi ska ta och göra här nu då, för att säkerställa så att det verkligen blir så här, det är att jag ska ta och kapsla in här just postal code och skriva kod som undersöker så de här villkoren uppfyllda. Och i så fall så är det helt okej, annars så ska jag kasta ett undantag. Som talar om att okej, postnumret är felaktigt, eller troligtvis är felaktigt i alla fall. Och så ska jag se till att använda ett reguljärt uttryck här nu då. För att slippa skriva massa for-loopar och en massa if-satser. Vad fasen är det då ett reguljärt uttryck då? Här ser vi ett exempel på lösningen på det här då, men vi ska titta lite närmare på det. Jag gör så här att jag kopierar den där lilla snutten och sen så klistrar jag in det där i min address. Här. Oj, fel. Så i det här fallet postal code, när man tilldelar det då, vad gör den då för någonting? Ja, då använder det sig av egenskapen postal code i det här fallet. Och egenskapen postal code är den som jag har definierat här och den hänger på prototypen. Egenskapens namn hittar vi där som är postal code. Hade jag istället valt att kalla den där X, då hade jag fått byta ut den där mot X också. Okej. Men X är ju mindre bra namn här i det här fallet i alla fall. Det är ingen punkt, det är en koordinatsystem så därför är det inte godtagbart. Postal code beskriver exakt vad det här är. Och så finns det ju två stycken sätt som man vill jobba med det här. Jag vill kunna hämta ut postal coden, dess värde. Och då körs ju get-blocket som ni hittar här i define property där på rad 8. Och vill jag tilldela postal code ett annat värde, ett nytt värde, då körs set-blocket istället. I många sammanhang kallas det här getters och setters. Och här har vi kapslat in de här getters och settersarna i en egenskap. Och det är så här man är tvungen då att skriva det när vi håller på i Constructed Prototype Design-mönstret. Det har sett lite annorlunda ut om jag valt class-syntaxen istället. Men det är fullt möjligt att göra de här sakerna där också. Och då ser det ju jättekonstigt ut där i if-satsen som finns i set. Sätt den här nu då på rad 12. Vad skjutsingen gör den där? Ja, den gör just det som jag faktiskt stod och pratade om här nyss. För det här som jag har skrivit här. Det är det som benämns ett reguljärt uttryck. Och jag kan bara säga så här. Jag kommer att ägna kanske 5-10 minuter och prata lite löst runt omkring det här. Men det är bara för att ni ska på något sätt få en förståelse för vad reguljära uttryck kan göra för någonting. Det är ingen konst att ha en 7,5 poängskurs i enbart reguljära uttryck och hur de fungerar egentligen. Okej, hur pass vanligt är det att man jobbar med reguljära uttryck? Ja, så fort som man är intresserad på något sätt att bearbeta textmassor som är större på rena, ja, mindre också för den där delen, så kan man ha glädje av det här. Som till exempel om jag bara går till mig själv och nyligen har mest suttit och kodat med. Så när ni kör npn run lint till exempel så får ni ju en utskrift med att det finns inga fel överhuvudtaget eller att det finns en förskräcklig massa problem med er kod. Den utskriften snokar jag reda på och letar reda på var någonstans i koden som det står 19 problems. Och så plockar jag ut 19, för 19 är jag jätteintresserad av, för det säger mig att ni er kod i en examinationsuppgift bryter i 19 fall mot kodstandarden. Och det ser ju väldigt olika ut beroende på vem det är som har skrivit koden, hur de här felmeddelandena ser ut. Men någonstans så står det ett numeriskt värde och som problems. Då kan jag leta upp det där med hjälp av ett reguljärt uttryck. Jättesmidigt. Behöver inte skriva speciellt mycket kod överhuvudtaget för att åstadkomma det istället för att gå igenom en fil eller en textsträng tecken för tecken för tecken och börja leta efter saker och ting. Det är det man kan använda reguljära uttryck till.
Och det är så pass vanligt att man vill göra sådana här saker, och framförallt kanske då JavaScript som har sin bakgrund till validering av data, validering av texter i formulär, som är det riktiga ursprunget, höll jag på att säga, till JavaScript och varför det finns till. Så hur ska man då tolka den här historien? Ja. När ni skapar objekt i JavaScript så skriver ni en klammerparentes, va? När ni skapar en array så skriver ni hakparentes. Det är rätt vanligt att man vill göra det, så därför så finns det ju någonting som heter objektliteral, arrayliteral också. Alltså det är ju de här klammerparenteserna. Här har vi ju ett objekt vi kan skriva massa saker i. Och vi har ju en array som vi kan skriva massa element i, va? Vi behöver inte skriva new array, new object och så vidare, utan det finns liksom ett kort sätt att göra det här på. Och det är ju bara för att man använder objekter och arrays så himla mycket som det finns det här kortare sättet att göra det på. Det finns ett kort sätt att skapa reguljära uttryck på också. Då börjar man med ett slash och sen så skriver man allting och sen så avslutar man med ett slash. Och det är det som jag har gjort här i det här exemplet. Så om ni tittar lite noga på i början av den markerade texten här nu då, så ser ni att det är ett slash där, va? Och sen så avslutas allting också med ett slash i den markerade texten. Och däremellan, där finns det reguljära uttrycket. Nu ska inte ni bli några experter på det här, men jag ska bara försöka ungefär förmedla vad just det här reguljära uttrycket gör och hur det passar in gentemot godkännande mot ett postnummer i vårt fall, så som jag har definierat en enkel regel runt omkring det där, va. Så om man tittar på det här så börjar det med då efter slashet ett tak. Det här betyder helt enkelt början på strängen. Och jag tittar i slutet, där står det ett dollartecken. Så det betyder helt enkelt slutet på strängen. Det här reguljära uttrycket kommer att leda till att det är okej med strängen 1, 2, 3, mellanslag 4, 5. Och kan vi börja med dollartecknet. Vad gör den för någonting egentligen? Jo, tar jag bort det tecknet. Då kommer den godkänna den där strängen också. Eftersom början på strängen, taket där, va, är en siffra mellan 1 och 9. Och sen så har vi två siffror, ett mellanslag, två siffror, och sen så har vi ju tagit bort det där då, va? Då betyder vad som helst som följer efter det är okej. Men är det som så att vi har det här dollartecknet där, då kommer den liksom att oj, det där är ju helt fel då, så ja. Den matchar inte det reguljära uttrycket längre där, va? Så taket är inledningen och dollartecknet är slutet på det. Och tar vi bort taket, då kan jag ju skriva precis vad som helst framför här. I så fall. För någonstans i strängen så finns det en sekvens då. 1, 2, 3, mellanslag 4, 5. Det är bakgrunden till taket, början på strängen och dollartecknet. Med slutet på strängen. Det är ett helt eget språk det här, kanske ni börjar fundera, va? Reguljära uttryck, massvis med symboler som olika innebörder. Och visst är det så, man skulle kunna titta på det så. Men vi ska inte bli experter på det här, vi ska bara ungefär få en uppfattning om vad det här handlar om. Om vi tar och tittar på klammer, parentes 1, minus 9, vad blir det då? Ja, det blir inte minus 8. Det har en helt annan innebörd i det här fallet. Det här betyder helt enkelt att på den här positionen är det okej med ett tecken som antingen är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eller 9. Så det här betyder helt enkelt om jag byter ut det här mot ettan där alla först mot en nolla, då är det ingen matchning längre. Då är inte det här ett godkänt personnummer längre.
Det säger alltså den första, den delen där, den matchas mot det första tecknet i strängen. Sen så har vi ju nästa del. Backslash D, vad det nu står för. Det är ju intuitivt uppenbart att det där står för ett nummer, en siffra. Inte 1-9 utan 0-9. Så backslash D, det är samma sak som 0-9 det. Och det betyder helt enkelt att de här två positionerna här så måste det vara två siffror. Och varför just två då? Jo, det står ju inom klammerparentes efter D där, 2. Här har jag skrivit en klammerparentes 5 där. Och då hade det betytt att då hade det varit tvungen att vara ytterligare tre siffror för att det här skulle vara okej. Men det är bara två jag behöver. Nästa grupp, det är efter klammerparentesen där. Där står det faktiskt ett mellanslag. Det ser ni inte, men ni ser det. Men det är ett mellanslag där i alla fall. Och sen så står det ett frågetecken efteråt. Och det betyder helt enkelt att det är okej om det är ett mellanslag där. Noll eller en förekomst. Det är det som frågetecknet står för. Så det betyder helt enkelt att så långt som vi har kikat på det här att början av strängen så måste det vara ett värde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eller 9. Det var ju den där delen som gjorde det, va? Och sen så hade vi nästa del av strängen som skulle vara två siffror. Och sen så hade vi då nästa del symboliserar ett mellanslag på det här viset. Eller så är det helt okej också om strängen ser ut så här då. Så här långt. 1, 2, 3. Inget mellanslag alls. Det är det som mellanslaget och frågetecknet gör. Och sen så hade vi återigen då de här två avslutande siffrorna. Och då är det okej till exempel om de är 4, 5. Eller 4, 5. Där. Och sen så har vi ju det här dollartecknet som blir slutet på strängen i båda fallen. Så den där lilla komprimerade strängen där på rad 12, vårt reguljära uttryck som det här kallas nu då, gör en hel del. Bara man läser och hanterar de här sakerna. Som till exempel att undersöka om en sträng uppfyller vissa kriterier. Och det är det som den här koden gör nu då. Det finns supermycket artiklar runt omkring reguljära uttryck. Det finns massvis med onlineverktyg som man kan träna på att skriva sådana här och undersöka hur man ska ta och skriva dem. Det här är inte någonting som är unikt och specifikt för JavaScript. Det finns reguljära uttryck i alla moderna programspråk. Så kommer ju säkert någon skriva här nu att det finns min sans inte i det här programspråket. Det må vara hänt och jag känner inte till alla. Men oerhört vanlig för att det förekommer. Ja. Förlåt. Varför är det ett utropstecken i början? Jo, det har att göra med att jag har ett reguljärt uttryck här. Och sen så det här reguljära uttrycket som man skapar, det blir av en typ som heter regex. Och den har en metod som heter test. Och den här testar då ifall värdet, i det här fallet postnumret, för value kommer ha det här värdet, om det uppfyller det här villkoret eller inte. Och test returnerar en false, då betyder det att nej, den möter inte de här kraven. Och not false blir, det svarar du på häromdagen. Not false blir true. Eller igår var det till och med. Mm. Och om det där är true, då kastar den undantaget. Då. När finns dagens föreläsning att tillgå? Ungefär en timme efter att vi har slutat sända, för då har YouTube bearbetat den färdig. Då kan man hitta den där.
Sen så brukar jag alltid klippa om dem lite och sådana där saker, början och slutet. Och det gör jag väl imorgon. För det tar lite tid innan jag får tillgång till den råa HD-kopian. Men. Ska vi se hur det här fungerar i praktiken då. Så. Hur funkar det här nu då? Jo, nu kommer det att bli som så här att när jag skapar det här nya objektet så kommer konstruktorfunktionen att köras. Datat skickas in till address line postal code city. Address line tilldelas egenskapen address line postal code tilldelas postal code egenskapen som vi har definierad här. Och eftersom vi gör en tilldelning här så är det alltså set-funktionen som kommer att gå. Och vet inte till exempel, va? Den kommer att tilldelas till value och vet inte, den möter ju inte de här villkoret som det reguljära uttrycket utgör. Varför test returnerar false, not false blir true, det kastas ett undantag. Är allting frid och följd? Jag skickar in någonting som är att betrakta som ett giltigt person eller giltigt personnummer, det kan man ju också validera såklart. Giltigt postnummer. Då blir det som så här att test returnerar true, not true blir false, det kastas ingen utantag utan this och sen så vår semi-privata egenskap postal, underscore postal code tilldelas det här. Och då kan vi inte komma förbi det här på något sätt. Utan postal code kommer alltid att innehålla ett relevant och riktigt postnummer. Vi ser hur det ser ut här när vi kör koden. F5 trycker jag på i alla fall. Då stannar exekveringen här och jag kan väl hoppa in här så får vi se var vi tar vägen. Oj, då hamnar vi i konstruktorfunktionen surprise surprise. Här hittar vi address line och vi hittar postal code och vi hittar city. Så det är väl frid och fröjd där och sen så kan jag hoppa vidare här, hoppas jag. Mycket riktigt, då hoppar den också till set-funktionen, va? Och value här, det är ju 1, 2, 3, 4, 5, för det är ju postal code som vi skickar in här uppe till konstruktorfunktionen. Och 1, 2, 3, 4, 5, den ska ju möta det här så det fungerar jättebra. Allting enligt plan, va? För value, det möter ju kravet om hur vi vill att postnummer ska se ut. Så då tilldelar vi postal code i värdet där. Vi fortsätter exekveringen. Och så tar vi hand om city och vi har skapat ett objekt som address refererar till. Den innehåller ju då som vi ser address line city och postal code 12345. Vi ramlar in här på nytt igen men nu ser postal code ut på lite annorlunda sätt. Vi har tagit bort mellanslaget för det kan ju hända att man skriver in ett postnummer på det viset. Och vi hoppar vidare in i den här och konstaterar här att ja, det gick jättebra den här gången också. Och hade jag tagit bort det här frågetecknet där på rad 12 där, då hade det skitit så här. För då hade det varit tvingande att det skulle vara ett mellanslag. Men nu betyder ju frågetecknet inget mellanslag eller ett. Så därför så blir det här godkänt. Och vi går vidare och hoppar in när vi skapar det här objektet, det tredje adressobjektet. Och nu är postal code, vet inte va? Jaha, då råkar det bli, ja, den visste någonting till hälften, eller visste ingenting till hälften. Ja. Step into. Och det som händer här nu då, det är ju att value har ju ett sånt värde som inte på något sätt överensstämmer med det reguljära uttrycket här, så vi kommer att kasta ett undantag. Ja, då struntar vi och tittar mer på den koden. Utan konstaterar bara att nu sket det sig ordentligt.
Där kastades undantag. Och postal code seems to be invalid. Högst relevant felmeddelande, va? Så med hjälp av någonting som kallas då inkapsling, för nu kapslar vi alltså in egenskapen postal code, så vi har garanterad kontroll över vad egenskapen postal code får för några värden egentligen, att de är giltiga värdena. Och det här är ju bara intressant att göra så i den sammanhanget man är i behov av att validera värden innan man ger dem till en egenskap. I alla fall att göra det på det här viset. Det var ingen speciellt snygg avslutning av det här programmet. Vi kan bara köra rakt upp och ner utan att köra den i debuggen, så kan vi bara konstatera att vi får exakt samma effekt, den kraschar rakt ut där. Hur ska jag undvika för att det ska bli så här då? För det är ju som så att är det på något vis address här, den kan ju alltså orsaka, trots att det finns någon dokumentation som talar om det, men så är det ju, för vi har ju läst koden, att den kastar ett undantag. Då är det väl bra att man tar och försöker exekvera den här koden och ta hand om eventuella undantag som kastas. Då måste jag omsluta den här i ett try catch block, och då lägger man ju en koden som man vill försöka exekvera och som kan orsaka att ett undantag kastas i själva try-blocket, för det är den jag vill försöka exekvera. Och om det inträffar någon typ av fel där, så avbryts exekveringen omedelbart av try-blocket och exekveringen fortsätter i catch-blocket där jag har fångat undantaget. Och där är i det här fallet som står på rad 18 refererar till det här objektet som innehåller information om själva felet i sig. Och det här kallas då exception, därav att jag har skrivit E här. Och det här kan jag ju ta också klart. Eka ut ett felmeddelande. Då vill jag skicka inte det här till standard out utan till standard error, så därför använder jag error här istället. Och vad vill jag skicka ut? Jag vill inte skicka ut hela det här objektet, för då får jag ut exakt samma information som jag redan har här nere i debug-konsolfönstret, utan jag är bara intresserad av själva felmeddelandet i sig. Och själva felmeddelandet i sig, det är ju det som jag har skrivit här, va? När jag skapar det här felet, det här undantaget, med hjälp av en typ som heter error i det här fallet. Ska vi se hur den här koden beter sig nu då? Ja, något lite mer uppstädat, va? Jag får inte hela liksom call-stacken och alla andra möjliga information, utan nu får jag bara ut en liten felbeskrivning av vad det är för någonting som har hänt egentligen. Men vi fick ju inte ut någon adress här. Och det har att göra med att felet som undantaget kastas ju på den här raden. Så det avbryts ju exekveringen av det här blocket här. Och sen så fortsätter den därefter här. Ja. Är det alltid så? Är det alltid så? Alltså att även om två av tre funkar så avbryter man alltid det hela. Ja. Är det alltid så här att om det är som så att vi har ett antal rader först i vårt try-block och de fungerar. Och sen så lite längre fram i try-blocket så smäller det. Kommer de fortfarande första satserna i try-blocket att ha exekverats? Ja, så är det. Det kan vi aldrig ändra på. Om jag matar in någonting otillåtet allra första uttrycket där, då smäller den redan här och så struntar de exekvera satserna som finns på 14, 15 och 17. I det här fallet, om det ser ut så här. Ser det ut på det här viset, okej, du exekverar raden 13, satsen här på rad 13, satsen på rad 14. Och sen så försöker den att exekvera satsen på rad 15, men där kommer det att kastas ett undantag i någon annan modul. Eller kod som finns i en annan modul. Och det kan vi då fånga upp med hjälp av catch-blocket. Men då avbryts alltså exekveringen här av koden som finns i try-blocket.
Och är det som så att jag inte har någon try-catch-sats överhuvudtaget, ja, då kraschar den bara rakt ut. Ja. Vill man någonsin att även om det kraschar, eller inte går första gången, men det går andra gången, vill man någonsin få ta på andra gången? Oj. Jag vet inte om jag förstod frågan riktigt, alltså, egentligen. Om vi säger att det står glöle första. Ja. Det går ju inte, så då vill du inte fortsätta exekvera. Ja. Men vill man någonsin få tag på det som står på rad 14 och kunna exekvera det? Frågan är, kan jag skriva mitt program så att även om det skiter sig då på rad 13 att den kan fortsätta med rad 14? Ja, och sen skiter den sig igen. Du kan ju ha flera. Får du ha flera stycken try-catch-block efter varandra på det här viset. I så fall om man har råkat ut för den situationen. Hur ofta brukar det se ut så här då? Oftast är det så här att i try-blocken så vill man göra flera saker som på det ena eller andra sättet kanske är beroende av varandra. Så att liksom den första grejen måste lyckas för att jag ska kunna fortsätta med den andra, för att fortsätta med den tredje saken som jag vill göra. Just i det här fallet, det är inget bra exempel att ha en diskussion runt omkring, men ponera på något sätt här att jag är jättesuperintresserad av att kunna skapa mina tre adressobjekt här. Och det är först när jag har skapat de tre som jag vill göra någonting, fortsätta göra någonting, så det måste bara vara på det här viset. Då gör man på det här sättet. Det beror på situationen helt och hållet, vilka satser som man stoppar in i try-blocket. Och vad använder man sådana här saker till då? Jo, det kan ju vara som så att man har ett alternativ A här nu då. Det är det som jag alltid vill försöka göra allra först. Och är det som så att det inte går bra, då kanske man har en backup plan. Alltså man har en reservplan på något sätt som man kan försöka göra istället. Jag kan inte få tag i nyheterna från nyhetsredaktionen A beroende på att deras server är upptagen med någonting som gör att den inte kan leverera nyheterna till mig, utan då kan jag vända mig till en nyhetsredaktionen B istället och hämta informationen därifrån. Och det skulle kunna vara i så fall att i try-blocket här så försöker jag hämta då informationen från nyhetsredaktion A, och skiter det sig så okej, då i catch-blocket så hämtar jag från nyhetsredaktion B, och sen så kan exekveringen fortsätta. Så det man kan försöka säga med det här då, det är att okej, jag kan skriva kod som är självläkande, så att säga. Jag behöver inte bara liksom slänga ut ett felmeddelande, utan jag kan försöka göra någonting åt det. Det är inte alltid det går, såklart alltså. Men ibland så går det faktiskt att göra det där. Så då märker inte ens användaren av att det har blivit något fel som har skett i ett program. Ja. Ett exempel med nyhetssajterna. Ja. Sida A och sida B går vi nere. Kan du ha en catch-sats? Ja, alltså då skriver man ju in i catch-blocket i så fall. Eller man kanske skriver koden på något annat sätt. Men såklart så när du hämtar information här ifrån två olika ställen så går det inte bra från första stället nyhetsredaktion A, så kanske det också inte går bra från nyhetsredaktion B. Då måste du ta hand om det också på något sätt. Och där har ni lite vad det där betyder om man nu är superintresserad av det här med reguljära uttryck. Vi är inte så intresserade av det. Och vi har tittat lite på fånga undantag med try-catch också. Nu. Och sen så har vi någon bild till här. Och vad har det här med att göra egentligen? 15.00. Jag sa till Johan att jag blir nog klar innan tre då. Sa han. Och ja.
och tog i trä. Som ni har märkt här, det är ofta som jag har sagt, kanske för ofta till och med, att man kan göra saker och ting på jättemånga olika sätt. Men varför släppa det temat? För man kan göra saker och ting på jättemånga olika sätt. Som i det här fallet så ska jag väl ta kvadraten på alla värden som finns i en array. Då kan man ju göra det på ett sätt som man ibland benämner ett imperativt sätt. Alltså man gör det på ett väldigt detaljnivå. Jag har en array, jag loopar igenom den på rad 12 element för att på rad 13 se till så att jag har kvadraten av värdet som finns i arrayen, och så stoppar jag tillbaka det på samma ställe i elementet också där. Så då från början på rad 11 så ser vi att den innehåller 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, och efter den här så kommer output, eller kommer den arrayen som vi har skapat här att innehålla 0, 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64 och 81 också, som 9 på 82 är. Det är ju ett sätt att göra det på, va? Ett annat sätt att göra mer deklarativt med en anonym funktion i det här fallet. Och då använda sig av map för att göra det. För den gör faktiskt precis det som vi gjorde tidigare på det imperativa sättet. Den loopar igenom array, vi får tag i varje elements värde. Och vi får tillbaka en helt ny array i det här fallet då, där värdet innehåller då, är alltså i taget det upphöjt till 2. Och sen kan man uttrycka det här med hjälp av exakt samma sak egentligen med map där, men vi använder oss av en arrow function. Vilket är bäst? Är en fråga som man får ofta. Ja, jag får den. I alla fall. Vilket är bäst av de här sätten att göra det här på? Alltså frågan på, eller svar på den där frågan är alltid, skulle jag vilja säga, det sättet som ni förstår. Alltså fattar man inte vad en arrow function gör, varför ska jag skriva kod som använder sig av en arrow function? Fast så här dags i kursen kanske det är som så att om jag inte fattar det, då borde jag se till att jag fattar vad en arrow function är. Men det, alltså det jag vill meddela, som jag kanske vill skicka med här, är att skriv inga funktioner som ni förstår sådär halvbra. Ni ska äga allting ni skriver, det vill säga ni ska förstå det, va? Till punkt och pricka. Och är det som så att man inte till 100% förstår en konstruktion som man kanske hittar på Stack Overflow som en källa till många intelligenta, avancerade, jättebra lösningar. Så kanske man ska välja den imperativa som är liksom en grundläggande konstruktion för hur jag loopar igenom en array och förändrar värden som finns i arrayen. Men man kan alltså skriva saker och ting på jättemånga olika sätt. Det finns inget sätt som är det bästa förutom det där som jag sa. Väl den som ni förstår. Ja. Eftersom jag förstår precis allting här i världen som har med JavaScript att göra, så väljer jag den som jag behöver skriva minst på. Jag väljer den sista. Hoppas ironin gick fram. Men i det här fallet så skulle jag definitivt välja den sista. Ja, för det är ett sätt när jag läser och skriver kod som är bekvämt för mig. Sen är det en liten annan reflektion man kan göra av det här. Men det kan Johan och jag och övriga som håller på med handledning här. Men framförallt Johan och jag kanske då. Som har hållit på alldeles för många år med det här. Och det här som vi ser här, det är det traditionella sättet att göra det här sak och ting på, va? Det spelar ingen roll om man läste en programmeringskurs på 70-talet eller om man läser en på 2010-talet, så är det den där konstruktionen som man alltid läser först. Och det är den där som ni tycker lättast att förstå. Sen några år tillbaka. Varför är det så då? Jag har ingen aning egentligen. Men det viktiga i alla fall, ja, ska man bli någon form av programmerare, då ska man nog förstå faktiskt alla de här tre. Och kunna behärska dem på det ena eller andra sättet, va? Men alltså, min favorit i sammanhanget är den här. Men den uttrycker väldigt mycket saker och ting som är underförstått. För under huven, det som map gör, det är ungefär det som sker här uppe.
i alla fall, för det finns inga genvägar egentligen, i alla fall inte för JavaScript som ska exekvera koden. Det där är bara en genväg att skriva saker och ting och uttrycka det på ett kortare sätt. Alltså. Skriv kod som ni förstår och kan förklara. Kod som ni inte kan förstå och förklara, det är ingen bra kod, för den klarar ni inte av att underhålla, och kanske ingen annan klarar av att underhålla koden heller, va? Vad är på gång då? Är vi på gång att vi ska sluta föreläsningen, men innan dess så finns det ju faktiskt saker och ting som talar om vad det är för någonting som är på gång. Vilka förändringar är det som är i skråpet är på gång här? Vi kan väl gå till den senaste standarden här och Proposal Repository tror jag det är. Jaha, här kan man se att det finns lite olika steg som har blivit passerade, och steg 1 innehöll ett antal förslag på förändringar till den nya standarden som kommer om knappt ett år. De brukar komma på hösten i JavaScript. Och sen så var det steg 2 här nu, då blev de lite färre, och sen så är de ungefär lika många faktiskt då i steg 3. Där kan man då se att det finns en del som faktiskt testar grönt här av de här grejerna. Det finns några frågetecken på allting annat. Men det jag vill visa med det här är att JavaScript är inget dött språk. Det utvecklas varje år. Det tillkommer alltid nya saker. Och det är väldigt i stor utsträckning community-drivet. Det vill säga det är ni som framtida JavaScript-programmerare som kan lägga in önskemål här. Den här funktionaliteten saknar JavaScript. Lägg in den i standarden. Den trillar in i standarden kanske till och med. Vem vet? Man får ju göra en egen proposal såklart då, om man har kommit på någonting som man tycker saknas. Men inget dödsspråk, det utvecklas och det kommer se annorlunda ut om ett år. Förhoppningsvis har ni fått en god grund att stå på för att fortsätta att utveckla ert JavaScript-rättande och för all del även andra programspråk också. Sista föreläsningen var det här, och det var de sista orden jag sa inom ramen för en föreläsning. Det kommer väl bli en peer instruction nästa vecka på tisdag. Men det var det hela. Tack för idag.